Ah, ja, det huset är öppet. Jag har öppet hus där, så vill ni kineser hos oss så går det alldeles utmärkt. Jag har gått någon plats också, så att det kan vara ett handlingsalternativ om inte annat. Ja. Håll upp! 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 Håll upp!
Thank you.
Hey, up!
Yeah.
det, jobba, jobba, jobba! Kom igen! Kom igen! Håll den! Håll den! Go!
Pusha varandra! Kör vi!
Lisa! Yeah.
Yes, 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 yes! Whoa!